Då var det fortsatt förhör med Jeanette Johansson, målsägandebiträdet. Varsågod. Ja, Jeanette. Anledningen till att jag hjälpte Robin med immovanen, det var för att han hade avtändning. Och jag har fan inga jävla missbruksproblem. Det var någonting jag verkligen ville försvara mig på. Och han ska inte sitta och säga att det var jag som säljer immovan till honom. För det är gemensamma kompisar. Mm. Så jag, där har jag faktiskt rätt att försvara mig. Vi noterar. Ja. Du har mer fråga kring detta, försvararen? Nej. Ja, tack. Jag är jätteledsen att det har blivit som det har blivit. Mm. Ja, tack, stanna. Då stannar vi där.